Risa sbaglia l'appoggio anche perché pressata da Chikwelu, che adesso va in profondità a cercare Oshoala. È questo che deve fare la Nigeria. Oshoala, Oshoala, area di... Lalotti, direkt till Chikwelu. Hitta Bodin. Och där man hade tur med sig. Edgren visar sig lite på vänsterkanten. Ett inläggsförsök som går ju längs marken, och då har vi ju redan 1-0. Lugnt och rutinerat. Ja, fina, men Moa Amalind. Bra pressat här nu. Det är Chukwuelu som skjuter. Aj, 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 aj! Vilket skott! 3-3. في ملعب اللقاء ملعب كابكوس في مدينة كابكوس الغنية في لقاءات هذه المجموعة المجموعة الثانية هو لقاءات اليوم الثاني. Fyra matcher. Ungdomslandslagsfotbollen. Chikwelu. Wellin. Nyman har honom emot sig men lyckas... Ohale intanto per Chikwelu con un numero, il controllo che diventa un dribbling. E poi Ordeg. Så kommer en fin passning fram här. Chukwudi. Ja, det är så fint spelat. De två emellan, de två nigerianskorna. De har spelat fyra matcher. I ungdomslandslagsfotbollen. Chikwelu. Wellin. Nyman. Andare assolutamente bene. Sì, potrebbe andare benissimo in realtà. Poi credo che entrambe le squadre vogliono giocare per vincere, soprattutto la Francia, anche perché quando ti trovi a giocare in uno stadio così, così pieno, tu vuoi... استلام بالهجمة على الأرض سريع انطلاقة من ريفايلو قطعوها نيجيريا على الشمال خطير ودي خطورة أسيسات عرضية لبرا ولكن جو في مول med halvtimmen spelad här på Kristianstad fotbollsarena. Så kommer också 1-1 målet. Och det är Rita Chikwelu som står för det. I den 30. Chikwelu tar sig förbi på små ytor. Gudmund Stortier tillbaka till Chikwelu. Per Tine va a calciare Chikwelu, si oppone molto bene, prova a ripartire anche, non è rapidissima Chikwelu e allora temporeggia aspettando che salgano le sue compagne in qualche modo. Mare Chikwelu, rättvänd då. Chikwelu, duktig på det här. Den här typen av spel, spelar mot Sava Gummensdotter. Nu måste någon följa med in i mitten. Törnqvist. Rita Chikwelu, nu är hon långt ifrån Sava Gudmundsdottir. Får ändå fram bollen till henne. Ja, det är bra gjort där. Hon tar med sig den. Att säga på poäng också. Kanske kan komma mer här. Chikwelu testar skottlyckan. Och den seglar ju i mål dessutom. Den seglar i mål. Hon har gjort 5 mål i svenska. Battuto poi Vietnam. Con 3 squadre a 5 punti. La Corea è arrivata terza per... differenza reti, poi lo spareggio qualificazione con le Filippine. 0 så håller Kristianstad nollan för 9:e gången den här säsongen, men är också mållösa för 6:e gången den här säsongen. Skottet från Rita Chikwelu! Ja, det var en drömträff. Straff. Och hon sätter 3-1.
Hur mycket säkert kommer framtiden absolut vara toppnamn inom svensk elitfotboll? Chikwelu. عرض المباراه تصل هجمه لريتا اماميه هتخط خطيره ريتا لاعب ريتا متابعه تسويب ودفاع ممتاز لسه في خطوره على اليمين la Francia al primo posto con 3 punti. Francia che però al momento ha la miglior differenza reti avendo segnato 4 gol contro la Corea del Sud. Pallone in profondità verso Maron. Ser vi hur Rosen går där i en tidig press. Kristianstad försöker spela sig ur det där. Nu kommer Alice Nilsson till Mia Karlsson. Edgren då med ett inlägg. Bra gjort. Riktigt bra gjort Edgren. Och nu då? Kan hon vända där då? Och få in den där? Nej då. Hon skjuter över. Rita. Schick. Ja. 4-2. Fel tar emot. Oj, Wennerdal gör hon bort. Inlägg kommer. 1-2 tillslag. Persson. Oj, vilken brytning. Hårt jobb av Alice Nilsson. Som så alltid har det i två giganter i den här matchen egentligen på mittfältet. Alice Nilsson och den är Mia Persson. Mia Persson, hon har haft. Rita Chikwelu chippar den där. Går inte fram till Gudmunds dotter. Chikwelu sätter press. Mia Karlsson missar i den nedtagningen. Spelar bra. Anna Velin. Chikwelu lägger den där vidare. Sofia Hagman och skottet rakt på Emma.